Nu är ni 11, då kan något hända. Ni kan få menstruation. Men bara ni tjejer, inte ni killar, kan få menstruation. Det är ingenting att skämmas för. Det är bara som sig bör att få menstruation. Hej på er och hej Marie. Peter och jag, vi vill avdramatisera det här med mens. För det är ju faktiskt helt naturligt. Precis Lena. Och har ni tänkt på att mens, det rimmar ju på Jens, eller hur grabben? Nu är det ju så här att Jens, våran son, och Marie är tillsammans. Ja visst. Marie frågade chans på Jens och Jens sa ja. Och nu är det ju så här Marie att jag vet att du har inte fått din mens ännu, det har hon berättat för mig. Men om du hade fått den så hade du och Jens kunnat skaffa barn. Ja visst, och då hade Lena och jag blivit farmor och farfar.